Hej, välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om en roman som redan innan den har kommit ut har väckt väldigt mycket uppmärksamhet och den har väckt starka känslor. Och det här är en roman som har titeln Århundradets kärlekskrig skriven av Ebba Witt-Brattström. Välkommen hit. Tack. Då är det så här, jag ska läsa... bara I förhandsinformationen kring boken som skriver förlaget att det här är en dödsdans utförd av två människor som älskat och som därför är experter på att skada varandra och vet exakt vad de ska sikta. Mm. För När man läser den här boken så är det ju en, en dialog mellan två människor som är väldigt starka, en man och en kvinna och som både anar man, har älskat väldigt mycket och precis som det står här förgör varann, och så hoppas de och så skadar de varann igen, och så hoppas de. Och Det har ju spekulerats väldigt mycket kring om det här handlar om ditt tidigare äktenskap med Sängdal. Och Det kanske vi ska börja med. mycket är självbiografiskt i den? Här. Ja, det vet jag inte om det är. Uppriktigt sagt. uppriktigt Jag tycker att boken har, den har, fustrat, den har lämnat mig. Den är en en egen och får jag förstå på alla läsare reaktioner allmän giltig produkt det kan man ju vara i och för sig lite förvånad över jag visste ju om det eftersom jag pratat med så många kvinnor genom åren och vad var du att det ståta vanligt med den här typen av förhållande där, där man ändå måste säga att mannen är, han är ganska överlägsen. Han försöker göra sig överlägsen, han förnedrar kvinnan hela tiden. Det är det här ständiga dissandet. Att hon, är, hon kan inget, hon borde göra saker bättre, hon har misslyckats. Hon är värdelös. Det är ju det man ofta förstår. Man, man får... lider av i ett förhållande. Att, man, att, att den ena är... Ja, den, den ena krigar mot den andra, så det är väl det som är kriget. Han har ju mycket mera krigsmetaforer och tankar som är, går i någon sån militär riktning. Fast min bild när jag läser är att hon är också är stark. Alltså de har ordets gåva, båda två. Mm. Och de förgör varandra. för Det är en så kallad punktroman. Du ska få läsa lite. så man förstår Hon säger, och han säger... Det är hela tiden en dialog som påminner, och jag vet att du har inspirerats och kanske till och med uppmuntrat, Samar Tikkanen mm. som har skrivit en klassiker, mm. får man säga, – århundradets kärlekssaga. Ja. Den handlade väldigt tydligt om hennes äktenskap med Henrik Tikkanen. Ja, den är ju mer självbiografisk. Mm. Den är också dedicerad till Henrik. Mm. och Han var också med på att hon skulle gjuta mm. Han tyckte det var ett mästerverk och var väldigt stolt över att han hade inspirerat henne. Mm. <laughs> han sa. Så det är en annan... Lite annan men det är ju samma typ av diktroman. Eller vad man ska säga. Och innan du och jag går vidare... för Jag tycker att det är bra mm. att höra de här två rösterna. Mm. Där är bara, för Det är ju som en dödsdans. Den, det går fram och tillbaka i den här dialogen. Mm. Och jag har ju inspirerats också av Strindbergs dödsdans. Dödsdansen. Mm. Och men jag försöker skriva fram kvinnan lite mer än han gör. Mm. Mm. Du ska, vi, du får, vi kan prata mm. mer när du bara mm. läser lite, så man får höra. ett... Mm. ett... Här. Mm. Mm. Han sa. Du förvränger allt jag säger. Jag försöker tala om för dig att jag önskar mig tio minuter utan din moraliska förträfflighet. Och du svarar med att kalla mig Ynkligt kräk. Vem hade kunnat tro dig om att vara en sådan smädare? Inte jag i alla fall. Inte ens efter alla våra blodiga fajter. Man lär sig. Hon sa. Observera att du är mannen som just kallade mig jävla fitta. Hon sa. Jag släpar dagens matkassar upp för trapporna du kommer visslande nedför, nyduschad i finkostym stinker rakvatten, stirrar på mig med kalla ögon som om du aldrig sett mig förr Är du presenil? Mm. Och så fortsätter det så där. Vad man kan känna är att det finns hopp och förtvivlan mm. från båda två, mm. omväxlande. Mm. Förutsättningen nästan för att det ska kunna bli en dödsdans är att det har funnits en stark passion? Ja, eh, givetvis. Och det hoppas jag ju framgår att det, det finns en så stark känsla mellan dem. Men att hennes känsla är, och investering i relationen är mycket större eh, kan man förstå. även om han anser att han har motsvarande. Men de är inte kompatibla. Hans, han har en fixering vid henne, eh, och hon har väl naturligtvis också det. Men, men det, är hon som, det är hennes röst man hör. ändå väldigt mycket. Ja, Du tycker det? Ja, jag har det försökt tycker jag, också... göra honom rättvisa. Ja, man, man känner att han har en röst, också mm. men det är kanske för att man vet att det är du som skriver. Mm, mm, att det finns... ja, för mm. Du har ju också sagt att du vill på något sätt ge kvinnor en upprättelse. i ja. den här. Jo, jag tänker att det är dags för litteraturen att ta ett steg till. Vad menar du egentligen med det? Nej. Jag menar att det här som finns tror jag är i långa förhållanden, att man kan komma ner på en nivå som är så riktigt, riktigt, vad ska jag säga absolut lägsta kretsen i Dantes helvete, ungefär som han glömde. För han kanske inte hade haft den erfarenheten. Men idag har vi ju den. Vi är jämnstarka i våra relationer. Vi har ju de mest utbildade kvinnorna i världen. och De går in i relationer där, där de ska försöka stå i bredd, för att använda ett Märta tickande uttryck och föreställer sig att det är möjligt. Hela samhället pratar om jämställdhet. Då, vi är, så är det vår tredje feministiska statsminister vi har? Det är ju en fullständig självklarhet. Och så plötsligt så upptäcker kvinnan att, och det är, händer ju ofta att mannen är, är från 1800-talet. Han bara väntar på att de här vindarna ska blåsa förbi. Han det... tror att han är liksom det överlägsna och första könet. Och hur är det möjligt? Och Hur är det möjligt att den här kvinnan efter ett så långt äktenskap eh, som har varat 30 år, ja, ungefär, ja. inte går? För det finns också delar här där man förstår att den här kvinnan har blivit misshandlad, mm. och kvinnan går inte. Alltså, det där är ju intressant hur vi säger det. Jag skulle också ha sagt som du. Mm. Hon har blivit. Kvinnan i boken har blivit misshandlad. Mm. Men det är ju fel att uttrycka det på det mm. sättet, för det är ju någon som HAR misshandlat. Mm. Istället skulle man ju säga att man förstår efter ett tag att mannen i boken misshandlar kvinnan. i boken. Mm. Eh, och Det är så vi måste tänka på det. Det är det är jag menar med att Vi måste få upp det här som ändå är ett ganska vattentätt system för att förtrycka kvinnor i tvåsamhetens förljugna paradis när dörren har stängt- så gäller inte det där fina snacket om att vi är jämlika eller... Ja, det här är bästa landet för kvinnor. Jag säger, det, det är ju säkert det bästa landet för män. De får ju kvinnor som försörjer sig själva och de kan fortfarande leka passa i sina förhållanden. Det är ju väldigt många jag känner till som har eller har haft det på det viset. Alltså måste man fråga istället varför går hon inte? Varför gör han så här mm. mot mm. henne så att hon inte kan stanna? För det är väl ändå det mm. man förstår. På, på slutet är ju för sig öppet, vi vet inte mm. om hon stannar. Nej. Men vad skulle du säga att svaret är på de här frågorna? Svaret på, på den frågan, varför han gör på det här viset, det är ju helt enkelt att han måste sluta upp med det. Han måste inse det. det är ju, problemet med mannen i boken är att han tar inget ansvar för någonting han gör. Han är ju som en femåring. Det var inte jag, det var han. Hela tiden på något vis så slinker han undan och skyller ju egentligen allt på henne. Och, varf och Varför går hon inte bara? Ja, men Det är därför boken är skriven på det sättet, att med lite tillbakablickar. också. Att Man ska ju förstå att det har funnits en, en annan fas i det här mm. förhållandet. Så att säga en fas före karriären. jag tror att Det är ganska vanligt att män om de går in i en karriär. och Han är ju i en styrelse, man kan tänka Wallenbergsfären eller någon fin finare näringslivsstyrelse eller motsvarande. Och hon är ju, har ju en hög position på jämställdhetsdepartementet så de tillhör ju två ganska olika kan man säga, samhällsområden. Men det har funnits någonting tidigare, eller åtminstone så hoppas ju hon att det har gjort det. Hon har väldigt mycket minnen av honom som, som han var innan han gick in i det här så att säga, finare livet, som han tycker är, är så mycket mer värt än eh, den här vad ska man säga, äktenskapliga pakten med henne. Han lämnar henne, men och, han står inte för det. Han lämnar henne i förhållandet, och hon blir ju varsågod ensamheten och det sveket. Och och hon, långsamt, Ja, för hon hoppas ju hela tiden. Ja, men hon hoppas och det, handlar, det här är ju väldigt vanligt hos kvinnor med långa förhållanden. att kasta jag bort mitt liv? Om jag, om jag går så är det ju som att, det har, att jag har, att det har... kanske varit... Det finns ju hos henne den där fruktansvärda vaknande insikten att han har aldrig egentligen satsat, utan han har utnyttjat henne. Det är ju det som ju ligger nära hans. Man vill ju behålla i alla fall i de goda åren i sitt i sitt minne. Men, men eftersom hon plötsligt tänker... Man herregud Vad är det hon säger? där, Var jag bara ett, ett, ett värdjur för dig i väntan på ett bättre värdjur Var jag bara förstahandskontrakt? Var jag bara en prima livmoder? Var jag bara en, en förstklassig serviceinrättning? Var för det en... bara, så att säga... Bara liksom, var det här inget bestående för dig, utan bara någon väldigt bra möjlighet att, att få eh, liksom helpension och all inclusive. Som Nej, jag hon, att de, hon blir ju så bitter där. Va? Ja, de kan ju lämna varandra. Han kan ju också mm. gå. han mm. går inte heller utan Det är ju det som är den här mm. dödsdansen, att mm. det väcks hopp och förtvivlan ja, ja, och ja. Vart annat för ja. att det har funnits ett ja. annat liv ja. tidigare, som båda egentligen ja. kommer ihåg. väldigt tydligt Ja, ja, han får ju också göra det. Mm. Han gör ju det också hela tiden. Ja. Mm. Och han vill inte att hon gör om honom. Och Nej, all... han, vill inte för... han är inte förändringsbenägen. Och Det är ju kanske så att det finns den här typen av män som inte är det. Eh, och Hon är ju, menar ju att... det, är, det men, Vad är kärlek? Vad är ett långt förhållande? Det är ju ändå att man förändras tillsammans. Man anpassar sig, man, men man har kvar sina egna... Eh, vad ska jag säga, profiler, såklart. Men, men det måste finnas respekt. Och du är, han jag har ju ingen på... respekt för det hon är. Jag tänker också på att eh, han misshandlar henne i den här skönlitterära romanen. Och Då frågar man, tänker man också... Varför? För det är en fråga man ofta funderar över när det gäller kvinnor som, som misshandlas. Varför polisanmäler hon inte? till exempel? Mm. Det, är en gåta. det är en gåta. Ja, jag, jag, jag... Jag kan tycka att det är, Jag kan tycka att hon borde verkligen ha gjort det. Jag kan bli jätte, ja, sur på henne. Det är ju någonting som pågår hela tiden ja. en debatt om att man ja. måste göra det för att offentliggöra det här och för att få stopp. Mm. Mm. Ja, och det är jag ju absolut för att man gör. Så kanske den här boken kan, kan hjälpa andra i samma situation. Vi vet ju att vad är det, Var femte kvinna har erfarenhet av våld. Mm. Det är ju alldeles för mycket. Mm. Men i den här relationen och i alla relationer så är det ju lika hemskt att bli hotad om våld eller bli just förödmjukad hela tiden. Och smädad. Och, ja, det, det, det är som det är. Som det, det är som en, en seg... Det är som slime. För Det är en sorg i det här också. För att om man tänker på... Att stå i bredd är ju någonting du också har skrivit om. Mm. Och, ja, den är ännu inte recenserad, men det finns en recension från Expressen där Amanda Svensson skriver en lång recension. Men hon säger på slutet att det ändå är så att... Hon, hon avslutar med en väldigt sorgsen rad där hon inte tror... Hon tycker att det finns ingen lösning. Det inger inget hopp. Mm. Vad tänker du då? Det här är en yngre kvinna. Ja, då blir, det är klart att jag blev, jag blev väldigt berörd av den raden. Mm. För tanken är ju att det ska ge hopp. Det ska göra att kvinnor, yngre kvinnor ska genomskåda den här manstypen som är väldigt manipulativ. Det är ju en dubbel natur. Han talar ju själv om Dr Jekyll och Mr Hyde. Du vet, den blir där Dr. Jekyll vars, det är en roman som skrevs 1886. Mm. En mansroman av Stevenson. Um, och som, som drogar sig för att bli, få kontakt med det här brutala, den brutala mr Hyde som han blir. Då. Är det som är helt så här, jag har ju gjort skräckfilm på det där också. Uh, så att jag tänker att det är viktigt att de unga kan uh, genomskåda mm. den här sorten. Men den här och det, kvinnan... Så jag hade har... hoppats det. Men Amanda Svensson gjorde inte det. Det är ju helt tydligt. Mm. Mm. För Du vill ju ge kvinnor upprättelse och hopp. och Här är det en mm. ung kvinna som säger nej. Ja, det, jag blir bara det, äh, mm. förtvivlad. Ja, men jag har hört andra unga kvinnor som säger att absolut mm. och att de även kan känna igen en del, mm. vilket ju är oroande. För Man tänker ju att det här är ändå, handlar ju om lite äldre människor och han är en, en, en utgående modell. Det är ju inget mansideal mm. som vi ska tapetsera väggarna med, eller affischerna med. Utan Det är ju verkligen hej då. Gå, gå iväg liksom till din styrelse och sitt där. För att det här är ingenting som vi vill sälja in hos yngre människor. Och jag har också har Yngre män som har läst den som säger att det här beteendet, det tar jag verkligen avstånd från mm. bli. Och Det är också viktigt. Det är ju inte en bok skriven för kvinnor, i första hand utan även för män. Har din f.d. man, Horace Engdahl, läst den? Ingen aning. Mm. För Ni läste ju mycket av det ni skrev. tidigare. Jag läste allt och var hans första mm. läsare. men han... Fick inte jag, vill inte, jag vet inte, men jag behövde inte den blicken på samma sätt. Mm. Oh. Du, jag tänker på också andra generationens bekännelselitteratur. Vad lägger du i det, ut, det, det begreppet, när, du, när, när man säger så? Ja, det var ju så att På 70-talet så kallade man eh, den eh, nya våg av eh, kvin eh, vad ska man säga? kvinnliga erfarenheter... Man breddade ju hela paletten. Det har vi ju, Kerstin Thorvall var ju mm. en av de viktiga. Och det var just hennes Det mest förbjudna som blev kallad för bekännelseroman. sedan var ju det bara ett uttryck för eh, det kvinnor som var ganska obekvämt nog, mm. kan man säga. som inte tidigare hade satts på pränt. Att kvinnor bekänner, jag skulle säga vittnar, om eh, erfarenheter som... Och det behöver inte bara vara sexualitet, det kunde ju vara just ja, allt möjligt. som inte hade skrivits tidigare. Och Det här tänker jag är, är ändå en andra våg litteratur jag... som Åsa Bäckman i Dagens Nyheter skrev. Mm. Jag måste sätta punkt där. Det jo. kommer att bli många som läser den. på olika sätt och det kommer att bli, ja. tror jag, en klassiker. Läs den och debattera och diskutera. Tack, Eva, vitt